Och jag säger god morgon och varmt välkommen till alla. Känns superspännande att vi ska vara här och prata om offentlig sektor och startups. Hur kan vi stärka samarbetet? Och vi har ett gäng fantastiska case. Vi ska prata om talare som har varit engagerade. Vi brukar säga lite hjältar också, för här krävs det engagemang och drivkraft. Så vi kommer börja med en liten introduktion, men sen har vi något som kallas Fireside Chat också. Och det är ju lite grann det här avslappnande. Vi ska tänka er att vi sitter vid en härlig brasa och sitter i en soffa och pratar. Men för att det här pratet ska kunna flyta på, så får ni gärna loopa in mig så att vi kan rikta det åt det hållet som ni vill ha frågorna. Så därför uppmanar jag än en gång, skriv i chatten era frågor eller räck upp handen om ni vill ställa dem högt. Jag tror att det här kommer bli en timme där vi får massor med engagemang, massor med frågor, tankar, funderingar, reflektioner, och fundera även vad kan jag göra i min vardag för att ta vidare det här på något sätt. För jag har själv haft det väldigt nära mig här uppe i Umeå där jag sitter. Maria Olofsson som sagt, och jag jobbar som verksamhetsledare på Uminova Innovation som är en inkubator här uppe. Men jag jobbar också på Ignite Sweden. Och det känns fantastiskt kul att den här morgonen så tänker jag att jag börjar med att lämna över ordet till vd:n på SIS. Som Johan Ödmark, känner du dig redo? Alltid redo. Hörs jag och syns jag? Du syns inte i min bild här, men vi ska se nu och se att det är fint. God morgon. Tack. Johan, varför är du här idag? Varför kan inte du hälsa oss välkomna och säga varför ska vi vara här idag? Jo, men det är klart. Varmt välkomna. Otroligt kul att få till den här sammankomsten. Johan Ödmark heter jag, vd på SISP, och jag vet att alla är inte jätte, det är inte jättekänt för alla här, men SISP är en branschförening för så kallade inkubatorer och science parks. 64 medlemmar har vi runt om i landet som jobbar varje dag då med, ja, hur ska man sammanfatta det, affärsutveckling och innovation och entreprenörskap kan man säga. Mycket fokus på små och medelstora företag och innovationsbolag. Så kan man väl säga. Och varför är vi här? Jo, så här skulle jag vilja säga. Vi har faktiskt en innovationsscen i Sverige, ett innovationsklimat som verkligen är världsklass. Vi har byggt under många år. Och offentlig sektor, inte minst kommuner och regioner, har finansierat och byggt det här under 25, 30, 40 år, beroende lite på hur man räknar. Och det ska vi vara väldigt stolta över i Sverige. Samtidigt kan jag ibland tänka så här. Betalar vi tillbaka tillräckligt mycket till offentlig sektor? Drar offentlig sektor nytta av den här enorma förändringskraften, innovationskraften som finns i de här miljöerna runt om i landet? Svaret på den frågan är sannolikt nej, inte tillräckligt mycket. Så det är väl ett svar på frågan. Ett annat svar på frågan är ju att startups och innovationsbolag behöver affärer för att kunna växa och skala upp här i Sverige. Och offentlig sektor, men det är faktiskt omvänt också, att storbolag som vi jobbar med i andra processer och offentlig sektor behöver verkligen de innovationsbolagen som har en slags motor i förändringsarbetet. Det tycker jag är den gyllene ekvationen som sammanfattar varför jag tycker det är så bra att vi har det här samtalet. Men tack Johan, och jag kan inte annat än att hålla med. För det är faktiskt så att vi som jobbar ute på inkubatorer och science park, vi brinner ju för att de här bolagen ska stanna kvar i sina regionala, lokala kontext, och då behöver de också kunder, och kunderna kanske inte finns i närheten, så då matchar vi med kanske en annan kommun eller region eller storföretag. Och det är lite grann där Ignite har liksom hittat den gyllene som du var inne på Johan, att vi hittar behoven och matchar med rätt startup, scale-up. Och jag tror att vi kommer få höra lysande exempel här, men det är så spännande att se allt som har hänt ute runt omkring i Sveriges kommuner. Och med det sagt så vill jag hemskt gärna hälsa välkommen till Claes Dannelöv som är samordnare innovation på SKR. Claes, är du med oss? Nu är du mutad, så nu får du först börja med att... Vilken klassiker! Ja.
Välkommen, god morgon. Varför är vi här idag enligt din vinkel, Claes? Ja, jag företräder ju SKR som är en medlemsorganisation för alla Sveriges kommuner och regioner. Och egentligen kan man väl säga att vi står inför ganska stora utmaningar. Det har vi pratat om väldigt mycket de senaste åren. Dessutom, och det är framförallt demografin som driver på det, vi kommer att minska skatteunderlag, så liksom förutsättningarna rent ekonomiskt blir knepigare. Och vi behöver rekrytera massor av människor till offentlig sektor. Den här ekvationen går inte riktigt ihop, utan vi måste söka nya sätt att utveckla välfärden på. Och i det sammanhanget så ser vi att kommuner och regioner behöver söka sig utåt, hitta nya partners och samarbeta för att liksom få fram de här nya lösningarna. Och då för att koppla an till vad Johan var inne på, så har ju vi haft den här diskussionen också under många år kring just den här typen av innovativa miljöer som våra medlemmar verkligen vill stötta och engagera så. Men just kopplingen till den egna verksamheten som kommuner och regioner ansvarar för, den har vi inte riktigt lyckats med. Och då är då Ignite kommer in som ett fantastiskt tänk och stöd för att liksom hitta de här formerna och börja liksom etablera ett arbetssätt som kan växa förhoppningsvis. Mm. Och om du skulle skicka ut några så här tankar till då, den som sitter och lyssnar, så kanske man tror först, men är det inte svårt? Och det kommer vi att prata mer om. Men vad har varit det så här som du känner så här, oj, det här var en ögonöppnare för mig, att det här funkade enklare än vad jag trodde? Jag tror, alltså i grunden handlar det om att vara bra på att beskriva vad man själv vill, alltså vilket behov som är utgångspunkten, och sen inte då begränsa sig kanske till hur man har gjort tidigare, utan att titta i sitt närområde eller utåt. Vad finns det för aktörer som är spännande och intressanta? Och liksom bjuda in tidigt, och det är ju egentligen det som är en del av kärnan i Ignite också, att få till det här mötet mellan olika kompetenser som kanske säger, aha, ja, ja, så där skulle man kunna göra. Alltså vi vill ju föda in den typen av arbete och sen få till en systematik. Hur gör man det här utan att känna att man liksom genar runt några lagar och regler och sånt som vi måste ta hänsyn till inom offentlig sektor? Och det är de vi kommer dyka lite djupare på idag också och se att det faktiskt går. Tack så hemskt mycket, Claes, för inledningen, och du kommer vara tillbaka i vår fireside chat så vi får prata mer. Men med det sagt så tänker jag att vi ska smyga vidare till en person som jag vet brinner för detta lika mycket som jag gör. För när vi jobbar med våra startups, scaleups i inkubatorer eller science park runt om i Sverige, så finns det massor med människor där som vill få ut de här bolagen, innovationerna, och träffa sin första kund. Och vi har fantastiska verktyg för det, affärsutveckling som Johan nämnde. Men sen säger vi faktiskt, det finns lite sånt vis, get out of the building. Det har varit svårt under pandemin kanske att träffas, men då har man fått faktiskt använda nätverk, kontakter och sådana satsningar som Ignite för att våra startups faktiskt ska få möta potentiella kunder. Och det är avgörande för deras tillväxt och för att de ska växa och stanna kvar i Sverige och framförallt i sin region. Så Mikaela, jag vet att du brinner för detta, projektledare för Ignite Public som vi kommer prata mycket om idag. Kan inte du berätta för oss alla, varför kliver du upp ur sängen på morgonen och gör detta? Ja, det gör jag gärna. Nej, men det är ju otroligt häftigt tycker jag att få jobba med utmaningar och att koppla ihop dem med nya lösningar. Och vi har ju nämnt här då ordet Ignite och Ignite Sweden och Ignite Public. Och som Johan sagt så utvecklar ju då CISP, alltså Inkubator och Science Park i Sverige, olika initiativ, program för att vara en del av, i det här fallet då, utmaningar kopplat till offentlig sektor. Så att Ignite Sweden är ett nationellt program då som ligger under CISP och drivs då av Inkubator och Science Parks i hela Sverige. Och de här loggorna som vi ser längst ner är grundarna och de som har dragit igång Ignite sedan 2017. Så det har inte funnits så himla länge. Och man började med att just jobba med ett storbolag och startups och göra den matchningen. Som sagt, fler affärer till startups.
när man hade jobbat med det så insåg man också, men varför kan vi inte utveckla den här metodiken till att även jobba med offentlig sektor? Och det är där då som jag har fått det otroligt roliga uppdraget att projektleda den delen som heter Ignite Public. Så idag jobbar vi då med både offentlig sektor och storbolag och gör den här matchningen som vi flera av oss har nämnt och pratat om. Och som sagt, det här att liksom det finns utmaningar och hur kan våra innovativa bolag i Sverige vara en del av det. Och jag är idrottsvetare i grunden, pluggat idrottsvetenskap och beteendevetenskap och psykologi. Och jag trodde aldrig när jag pluggade att jag skulle få liksom så mycket nytta av att liksom kunna förstå behov och göra den här matchningar. Och här, alltså det är otroligt spännande. Ju mer man liksom lär känna behovsägarna, hur det ser ut ute i verksamheterna. Och sen på andra sidan få sitta nära de här startupbolagen och förstå deras verklighet. Och att vi tillsammans med Ignite då, sitter och lyssnar med ett öra åt vardera sida och kan göra såna här fantastiska matchningar. Och sen starta små piloter för att testa då de här nya lösningarna eller nya affärsmodellerna tillsammans. Det är otroligt spännande och givande. Och om det är därför jag går upp i sängen, ja, det är väl en bra fråga. Men jag tycker att det är otroligt roligt. Och när vi jobbar inom Ignite så har vi en process som bygger på 5 olika steg. Vi jobbar alltid med liksom mobilisera steget. Det är viktigt att vi har tydlig behovsägare, det finns tydligt mandat och ett budget, både att gå in i processen, då den här Ignite-processen, men också i syftet av att det ska mynna ut i tänkta piloter då med de här startupbolagen. Helst så ska ju redan det finnas naturligtvis en budget för att starta igång piloterna. Exakt vad piloterna ska bli kanske man inte vet, men det ska finnas mandat, det ska finnas en budget och en intention att om det blir en riktigt bra match, då kör vi igång. Sen kommer vi in i nästa steg som handlar om behovsinventeringen. Här jobbar vi på lite olika sätt. Ibland jobbar vi med djupintervjuer, Men djupintervjuer via Zoom har det varit mycket nu. Men vi jobbar också naturligtvis med workshops eller andra typer av metoder för att göra den här ordentliga behovsinventeringen tillsammans med kommuner och regioner. Och sen går vi in den stegen som kanske många har hört om då, som har nämnts flera gånger här idag, matchning. Och det är ett otroligt arbete som ligger i det här tredje steget. Och det är här vi kopplar på alla våra då inkubatorer och science parks runt om i hela Sverige. Vi pratar om ett begrepp där vi säger att vi scoutar, det vill säga vi letar. Var finns de bästa startupsen på just det här specifika behovet? Då får vi in massa förslag från våra kollegor på inkubatorerna och science parken. Vi har ju veckomöten med våra kollegor. Vi har lunchmatchningar. Alltså det är en otrolig operation kan man säga bakom det här för att få till den här matchningstillfället. Och sen förbereder vi både då storbolag, kommuner och startups för ett 20-minuters möte. Det är många som har sett det. Ja, men vi har varit på ett matchningsmöte. Men som sagt, det ligger otroligt mycket arbete bakom de där 20 minuterna. Startupen vet precis innan vilket behov de är matchade på. Och förhoppningsvis om det blir då en riktigt bra match så leder det till pilot. Och då stöttar vi naturligtvis upp i det arbetet också. Och vi kommer snart få höra här precis hur Umeå har följt den här processen och vad de har gjort under året. Så det kanske kommer bli ännu mer konkret vad de har stött på för utmaningar och lärdomar i de här olika faserna så att säga. Jag kör vidare snabbt på den här bara, men det är otroligt viktigt som sagt att alla olika roller är med. Vi har upphandling, IT, behovsägare, ledning och sen som sagt Ignite tillsammans med då den lokala inkubatorn Science Parken leder och guidar genom den här processen och det är det då som Uminova har gjort tillsammans med Umeå som vi kommer få lyssna på. Och vi jobbar med flera olika kommuner och regioner. En jättespännande deltagarlista här idag. Och som sagt, ibland är det väl en enhet som vi jobbar med, som idag som vi kommer att lyssna på Umeå med fritidsförvaltningen, Umeå fritid. Men ibland är det kanske 5 enheter vi jobbar med, eller som när vi jobbar med regioner, att det är flera kommuner. Så att den här processen anpassas alltid till liksom komplexitet, mognad. Vad finns det för andra innovationsledningsprocesser i kommunen eller i regionen och vilken pusselbit kommer vi in med. Så vi anpassar processen lite beroende på då mognad och komplexitet och hur det ser ut i
i kontexten, närheten. De här kan jag prata hur mycket som helst, för de här har gjort fantastiska resor och arbeten, och jag har förstått att många har presenterat under innovationsveckan, men det ska jag inte göra nu, utan vi kommer att fokusera på Umeå som sagt här. Vi vill också bara passa på att nämna, just när vi pratar om piloter, att för att komma dit, så när vi pratar piloter med Ignite Public, så är de ofta i storleksordningen mellan 50 och 300 000. Bara så att man får en känsla för piloter. Vi ska testa i små, i liten skala. Vi ska göra någonting snabbt. Vad kan vi börja med här och nu? Och de här liksom snabba, interaktiva arbetssätten, vad lär vi oss av dem? Så gör vi en ny pilot och så testar vi. För att som sagt förhoppningsvis göra bättre och större initiativ längre fram. Mikaela, jag måste ju få då ställa en fråga som är viktig. För vi nämnde ju det här med att varför ska man inte leta ett startup bara själv? För man tänker att man skulle kunna googla fram ett startup. Så det vet ju du och jag båda, du nämnde att det är väldigt mycket tid bakom. Just det här att hitta de här oväntade lösningarna, eller hur? Det är där vi liksom kan känna att vi kan göra lite annan skillnad än när man kan googlas fram. Kan du berätta lite grann om din känsla där bakom? Jo, men absolut, just det är så. Jag kan se flera exempel. Vi har ju sagt flera kommuner med oss idag. Vi har Kerstin här från Järfälla också, som jag tror kan liksom verkligen också säga att oj, vilken ögonöppnare det är att sitta och träffa de här startupsen med tänkta lösningar som man absolut inte, man visste inte att det fanns på marknaden. Alltså det går inte att läsa sig till, det går inte att veta att den här tekniken är där. Det är som sagt inte med i leverantörsnätverk, man har inte de kontakterna. Och genom att få de här korta 20-minuters mötena så får man en helt annan liksom omvärldsanalys. Och det tror jag verkligen att Karin och Järfälla kan skriva under på med det arbetet vi har gjort tillsammans. Är det inte så, Karin? Eller Kerstin, förlåt. Nej, bara jag nu, Kerstin. Jag försöker att hitta micken. Där försvinner det emellanåt. Det stämmer så. Det är jätteviktigt att sitta med det. Man får mycket kunskap. Ja, men eller hur? Och det som jag tycker att vi ska ha med oss här också, det är att det handlar om att startups och de här innovativa bolagen får en helt ny marknad som kanske går mycket snabbare. Och kanske framförallt där de också kan göra större skillnad. Där de kan jobba med, vi pratar mycket hållbarhet och impact, men där de kan använda sin lösning kanske på ett lite annorlunda sätt för att göra ännu större skillnad. Och det går vi också igång på många plan. Tack snälla Mikaela, du swishade förbi de där siffrorna. Det jag tycker att du ska vara väldigt stolt över tillsammans med de som är här idag, det är ju faktiskt att det här förarbetet som görs innan leder till att, om ni tänker i den här processen, 20 minuters möten där det ligger mycket innan, så är det faktiskt närmare 50% som tas vidare till ett nästa möte, follow up. Och de här piloterna startar väldigt snabbt. Det stämmer att jag swishade förbi den, och det är för att jag vill lämna över till Umeå här. Inte ta för mycket tid. Men det är verkligen så, och den här myten av att offentlig sektor skulle vara, att det skulle vara långsamt att komma in till offentlig sektor. Alltså vi har exempel på från ett matchningsmöte till en kommersiell affär med en startup på bara ett par veckor. Så att det är klart att det kan vara komplexa processer när det är många enheter, som jag sa, processen anpassas till storlek, mognadsgrad, komplexitet. Men ibland när kommunen är förberedd, behovet är där, mandat och budget är tydligt, då är det nästan ett sittande möte på 20 minuters mötena att man tar ett beslut, men de här vill vi träffa, och sen är piloten igång. Så det är ju fantastiskt att se det. Och sen som sagt, vi har 33 piloter som vi jobbar med nu. Vi tittar jättemycket på just, alltså även uppskalning, vad händer där? Vi gör piloter, men vi har också 9 av de här 33 är i uppskalning. Och vi lär oss utav det. Så att det är ju fantastiska siffror verkligen. Och det tycker jag vi ska med oss, vi som sitter och lyssnar och funderar på så här, men är det här nu bara ett sätt att få den här första lilla affären? Men alltså uppskalningen är otroligt viktig, och den pratar vi om från dag ett. Och just att 9 av 33 är i den fasen, och som ni förstår, SKR, vi pratar om rulla ut på flera, det är samma behov hos många kommuner och regioner. Så har det med oss att här har vi verkligen ett sätt att skapa tillväxt och göra skillnad på många platser och lära av varandra, använda resurserna effektivt.
Men på tal om tiden då, tidslinjen här, så jag har faktiskt varit väldigt aktiv i Umeå kommuns resa i detta, och vi har haft lite svårt att hänga med ibland när Fredrik och Thomas liksom har speedat igång i denna processen. Så att jag tycker det ska bli fantastiskt kul att hälsa Thomas Molén som är digitaliseringschef i Umeå kommun, och så har vi Fredrik Röst, fritidskonsulent och IT-samordnare på fritidsförvaltningen. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Och jag är ju nyfiken på alla delar här och höra er story. Men Thomas, jag lämnar över ordet. Jag tror att du börjar och har en presentation också. Det är bra. Ja, Thomas Molén heter alltså jag, och jag är CDO på Umeå kommun på stadsledningskontoret. Jag har ett långt förflutet inom landstinget Region Västerbotten tidigare, men har funnits inom kommunen i 2,5 år. Och med mig har jag då Fredrik från fritidsförvaltningen. Och jag tänker beskriva lite grann på övergripande nivå, varför har Umeå, hur ser utmaningarna och behoven ut? Och behovet av att hitta den här processen. Och sen ska Fredrik då som representant för förvaltningen, och man kan väl säga de unga i Umeå, berätta om ett superintressant case då som de arbetar med stöd av Ignite Public. Och precis som vi fick höra här från SKR, så står ju offentlig sektor och även Umeå kommun inför jättestora utmaningar, och det är både den demografiska utvecklingen, högre krav från medborgare, allting. Och det gör att Umeå kommun har ett rekryteringsbehov på närmare 10 000 personer under de närmsta 10 åren om vi fortsätter att arbeta som idag. Och det här är ju en ekvation som inte går ihop, utan vi måste ju hitta nya sätt att arbeta. Och kraven från medborgarna ökar ju hela tiden också. Man jämför ju offentlig sektor med de tjänster och den kvalitet och det utbud som man har i sitt privata liv, och här behöver vi hänga med. Och offentlig sektor generellt, tror jag att jag tar sig, och Umeå kommun, vi är ju väldigt förvaltningstunga. Vi har stort fokus på verksamhetsutveckling och på kvalitetsarbete, men det går ju för långsamt. Vi blir ständigt lite bättre, men vi måste öka takten för att möta det här behovet och de utmaningar som finns. Och vi behöver också hitta en balans mellan förvaltning och innovation. Om vi tittar på de stora företagen i väst, så jobbar ju de helt på annorlunda sätt jämfört med vad vi gör, medan vi lägger i princip alla våra resurser på att förvalta det vi har. Men det kommer inte att skapa den framtid som vi behöver. Och sen kravställer vi ofta på lösningar, på system, på processer utifrån de insikter som vi har idag och på det, utifrån hur vi arbetar idag. Så det här är ju några av de utmaningar som vi ser att Umeå kommun står inför. Men sen har vi också, drar vi förstås insikter utifrån det här också, slutsatser och insikter. Och vi har ju, skulle jag vilja säga, i princip outtömliga behov som vi ser att vi inte kommer att kunna lösa själva. Vi har ju 8 stycken förvaltningar, alltså 8 stycken medelstora till stora företag som har väldigt stora behov. Och vi behöver ju hjälp med att vi behöver utmana befintliga arbetssätt, och vi behöver till och med hjälp med att utmana de här arbetssätten. Och här kommer ju startups och små innovativa företag in som en naturlig del. Och just också det här utifrån perspektivet, att vi behöver hitta lösningar utan förutfattade meningar. Om vi ska hitta på lösningar och kravställa, ja, men då är det stor sannolikhet att det blir ungefär som vi har idag. Utan vi behöver det här utifrån perspektivet och inspirationen utifrån. Och sen inser vi också att offentlig sektor, vi är närmare 12 000 anställda i Umeå kommun. Vi är ju en intressant samarbetspart. Många vill samarbeta med oss, men det är just då att hitta de här formerna. Vi har också väldigt många och kunniga engagerade medarbetare. Och vi har ju fantastiska möjligheter om vi tittar på Testbeds verksamhet. Vi har sån bred verksamhet och så stort uppdrag. Så här ser vi verkligen att det finns potential för en win-win också. Och innan jag då lämnar över till Fredrik, så tänkte jag bara nämna lite grann varför är vi då med i den här satsningen med Ignite och Ignite Public. Och det är förstås fantastiskt att få ta till sig en process som är specifikt anpassad mellan offentlig sektor och de här små innovationsbolagen. Och som ni redan har varit inne på, så får vi en ingång till startups också.
inspiration och trendspaning, någonting som vi inte naturligt har inom kommunen på det sättet. Vi får stöd i bland annat matchning och upphandling. Jag har själv suttit med på sådana här matchningsevent som är fantastiskt spännande. Man känner bara wow, man bara känner ju den här inspirationen komma. Och sen är det ju ett väldigt kostnadseffektivt sätt att både utveckla och validera de här idéerna. Och det här initiativet som då Fredrik ska berätta om, som jag ska lämna över till, det handlar då om digital mötesplats. Fredrik kan det här absolut bäst. Det är delfinansierat via ett utvecklingsanslag för digitalisering som vi har i Umeå kommun, som då genomförs nu under 2021. Och faktiskt inför 2022 har vi ändrat de politiskt beslutade kriterierna i det här utvecklingsanslaget också, där vi i större utsträckning vill möjliggöra innovationsinitiativ och piloter, lite grann mer erfarenhet av det arbete som vi gjort mellan fritid och Ignite Public också. Så då lämnar jag över till dig, Fredrik, och bläddrar till nästa bild. Tack så mycket. Det är jätteroligt att vara här. Vi har ju som sagt, vi står ju precis nu i startskotten och vi liksom bara göra. Men det har varit en fantastisk resa där vi tillsammans med Ignite, och jag vet, haft Marit och Maria, och haft jättemånga andra som har varit med och hjälpt oss på den här resan. Och det har varit ett litet annat arbetssätt, kan vi hålla med om, att vi inte är vana att liksom börja utifrån de här kriterierna, utan vi jobbar ju snarare åt andra hållet. Vi försöker gå ut och göra en upphandling om vi har ett behov som vi ska täcka. Men det är väldigt svårt när vi pratar en digital mötesplats att säga vad ska vi ställa för krav på en sån. Så det här är alltså en produkt som vi egentligen inte vet hur vi ska kravställa. Vi vet heller inte vad vi ska sätta upp för kriterier för att få en bra mötesplats. Mötesplatsordet där, man kan också tänka fritidsgård. Vi använder ordet mötesplats just nu för att vi har en bredare målgrupp som kanske inte är bara fritidsgårdar, utan vi har även ungdomens hus och vi har andra verksamheter som har riktat sig till personer med funktionsnedsättningar som kanske är ännu högre upp i åldrarna. Så att, men den primära målgruppen som vi har tänkt för det här projektet, det är i alla fall att det är 13-25-åringar i Umeå kommun som ska, det är väl ungefär 23 000 personer som kommer att liksom var den primära målgruppen för att ha den här digitala mötesplatsen. Vi har utsett och haft en liten arbetsgrupp med erfarna medarbetare som har jobbat tillsammans med ungdomarna. Vi vill att det ska vara väldigt nära vad den här målgruppen tycker och vill och vad vi fått för input genom åren. Vi jobbar länge med att liksom lyssna på vad ungdomar har för idéer och tankar, och det har vi försökt föra vidare här. Där har Ignite hjälpt oss med att jobba med djupintervju som metod, kan man säga. Och det är jätteroligt att få nya ögon och tankar liksom, och ställa nya frågor, och sen får man det summerat och sammanställt på ett annat sätt än man kanske har gjort om jag hade gått och frågat mina kollegor ute på fritid unga. Vi hade en process där vi egentligen hade nästan 25 stycken, ett smörgåsbord kan man säga, med olika typer av företag som har varit, ja, men har täckt olika delar av det här behovet. Och vi ser ju inte att det kanske har varit en som har kunnat leverera en färdig mötesplats. För då hade vi kanske kunnat googla på den. Då hade vi kanske kunnat hitta den liksom på nätet. Eller haft andra kommuner som har ungefär, det är ganska många som sitter och har ungefär snarlika behov. Vi har ju en ganska bra dialog mellan varandra. Så vi ser ju att olika kommuner har hittat olika lösningar. Men ingen som vi känner att det här är liksom en lösning som vi tror på ska vara. Det vi vill göra och det vi vill försöka skapa, och det är inte så, det är lättare att skriva än att få till det, utan det är att skapa en attraktiv digital mötesplats, och det ska liksom ha med sig samma värden som de fysiska, och det är ju nyckelordet i det här. Vi har ju fritidsgårdar som riktar sig där man ska uppleva att man är trygg när man kommer på fritidsgården, det finns någonting roligt att göra. Det finns, man kan gå dit med sina kompisar, hänga, skapa relationer, ja, men och så vidare. Försöka få, det ska finnas en mötesplats som liksom är till för alla. Och det är ju en liten utmaning. Så att jag tror, Thomas, att vi kan byta bild. Vi har försökt med det här projektet att nå ut till inte bara de befintliga. Vi har ju en kanal för dialog med de ungdomar som kommer till fritidsgården idag. Men vi försöker också nå ut till fler. Och det här kan ju bero
av olika orsaker till varför man inte kommer till en mötesplats eller en fritidsgård. Och det kan ju vara funktionsnedsättningar, men det kan ju också vara fysiska avstånd som vi försöker överbrygga. Och då tror vi att det här är ett bra komplement. Just nu under pandemin så har det varit väldigt svårt att möta ungdomar. Behålla de här relationerna som vi har byggt upp. Och då har det varit att vi har provat allt möjligt olika. Men de fritidsledarna och upplever ju att det har varit ett sändande innehåll hela tiden. Att vi försöker strömma ut någonting eller göra någonting som tas emot av ungdomarna. Och man vill jobba med dialogen och relationerna. Och då är det svårt att ha liksom de verktyg vi använder idag. Digital mötesplats ska vi liksom präglas. Och det uppdrag det här är ju att det ska vara en plats dit ungdomar vill komma. Och ni vet ju hur nätet ser ut idag och vilket erbjudande som finns till all ungdomar där de hänger på olika forum i olika sammanhang. Och det här är ju ungdomar som ska komma dit på sin fritid. Och vi har ju liksom, det måste finnas att man vill vara där och att man vill vara med och bidra med innehåll. Vi har tänkt oss i alla fall att det är en plats där det finns vuxennärvaro som borgar lite grann för tryggheten. Men vi tror också att vi kan förstärka den med annan typ av teknik. Till exempel artificiell intelligens och annat som jobbar. Att försöka motverka det här med hot, hat, kränkningar som har varit ett problem på nätet länge för ungdomar. Tanken är i alla fall att de ska kunna skapa relationer. De ska kunna umgås på den här platsen och vi ska kunna... De ska kunna aktiveras och ha kul. Och då har vi nu tillsammans med Ignite och vi har hittat ett antal startupbolag som ska hjälpa oss att försöka skapa den här visionen. Och där är vi väl i startskotten och försöka komma igång här nu under veckorna som kommer. Och då vill vi ha ungdomar med oss hela vägen. Och det har varit nyckelfaktorn för att vi tror att det här kommer att lyckas. Så det är att få de här ungdomarna delaktiga i den här processen hela vägen. Och det är ju vår verksamhet också duktig på att jobba tillsammans med ungdomar och fånga behoven. Jag tänker så här, jag tror jag släpper in om det är några frågor. Ja, jag ser det. Jag kan ha massor med frågor, men det jag tror att många så här funderar lite grann på. Och jag som var med oss, jag nämnde lite grann att det gick ju faktiskt väldigt, väldigt snabbt. Kan inte du ta sig igenom den här resan? När hade vi första mötet egentligen för att prata om den här digitala mötesplatsen? Jag tror att det var någon gång i februari, minns jag rätt då? Ja, alltså vi började, alltså resan har ju varit i mitt huvud längre kanske. För att jag träffade ju Kjell och andra i liksom, man måste ju känna till att det finns någon att vända sig till. Så det är liksom första steget, att vi måste ha någon insikt av att vänta, vi kan ju ställa frågan i den här kanalen också och se om det händer någonting. Sen har det här behovet kom ju ganska snabbt i och med pandemin. Så det har ju gjort liksom att då får vi liksom med oss ledning eller andra som känner att vi måste bara titta utanför våra ordinarie mötesplatserna. För vi var tvungna att stänga. Fritidsledarna hittade liksom inga bra lösningar ute i jag ska se om min video har stannat. Men så, nu kanske den kom tillbaka. Nej, men fritidsledaren hittar ju inte liksom verktyg som är bra för dem. Och vi har gjort jättemycket benchmarking och tittat åt andra hållet. Men sen var det en ganska intensiv process. Liksom när vi väl sätter ord på våra behov. När vi då går vidare och när vi då sen börjar känna att här finns det andra som kan hjälpa oss med nya tankar och möjligheter och lösningar. Mm. Och det är ju bara ett par månader som du säger som har varit liksom väldigt intensivt. Sen är det ju att få igång, att vi ska hinna vara med på tåget också. Så jag vet, Ignite har väl kanske varit snabbare än oss vissa par faser och sådär. Så att det jag tror att alla har fått sprida upp här och det är väl det lite grann som också, det är ju faktiskt tre parter som har varit väldigt engagerade i detta jobb, förutom då själva startup såklart. Jag har ju några kollegor på Uminova Innovation som man har fått ta lite olika roller och det är väl det jag ser här, där vi liksom på något sätt kan få
kraftansträngning från olika håll med verkligen rätt kompetens. Och jag tror ingen hade klarat det själv. Det är det som är det häftiga. Att det faktiskt hela tiden accelererades av varandra. Men för er som sitter och lyssnar så är det någonstans i liksom att det hände väldigt snabba beslut. Från att ni fick den här bruttolistan med startups och valde ut att träffa ett antal under en dag, så gick det inte många veckor. Och från att ni hade träffat de här antalet startups, så gick det ännu färre veckor till ni faktiskt valde ut dem som ni ville gå vidare med. Och för er som sitter här nu och lyssnar, så kan man då tänka så här, ja, men vad blev det då? Nu råkade det bli så. Det är ju vi väldigt glada för, att det var några startups från den regionala inkubatorn. Men det är också från Göteborg, en annan inkubator. Så att vi har faktiskt kopplat ihop olika startups från olika miljöer. Och där kan vi också koppla ihop affärsstödet, så att vi gör liksom rätt saker och kanske får ett nytt skalbart tillväxtbolag. Vad vet vi vad det blir framöver? Så det tycker jag är superhäftigt. Men finns det några utmaningar då, Fredrik, som har varit? Ja, alltså, absolut. Vi har ju våra liksom regelverk och ramverk att förhålla oss till, och det har ju liksom varit liksom en grund att försöka ha förankringen, stödet också internt, att vi kan få svar på rätt frågor i rätt tid och att vi kan liksom känna att vi klarar ändå våra processer. Men sen är det också lite grann mod, för vi går in i det här med att vi vet ju inte vart slutet är. Vi har ju heller inte nu satt upp målet att i december, då står en digital mötesplats. Då kan vi flytta det här forumet och träffas där istället. Utan det här är ju en pilot där vi egentligen vill lära oss i. Och det är en jätteviktig skillnad att känna att så här, ja, men vi vill ha med ungdomarna i det här. Vi kommer förmodligen att bygga upp förväntningar på vad är det man kan göra i slutändan. Men viktigast i den här processen har ju varit att vi vill kunna lära oss, se vad är vi ska göra framåt för att möta den här målgruppen som är otroligt kräsen och möjlig. Alltså, vi kan ju knappt få dem att ladda ner en app. Så att vi måste liksom hitta ett ställe där de själva brinner för och vill komma. Och det är en utmaning att liksom, det kommer ju nya lösningar, nya tjänster, men vissa tjänster kan inte vi som myndighet stå bakom heller. Så att det är ju svårt. Det vill vi, måste hitta ett sätt att göra det här på, och då vill vi liksom träna på det. Jag tycker det kan vara viktigt att nämna ändå, så att vi som sitter och lyssnar får bilden över precis det du sa här. Det kanske inte går att hitta, de ska vilja vara där. Så att ett av de här nya innovativa bolagen är ju ett spelbolag som vi tror kan verkligen engagera. Så det går inte bara att hitta den där digitala mötesplatsen. Och också ett AI-bolag som kan faktiskt titta så att det inte kommer några hot eller liknande saker i text med mera. Så det finns en väldigt spännande kombination här, tycker jag. Men vi fick en fråga också på chatten om det finns något samarbete. Nu är det tidigt skede, men hur tänker vi med samarbete med stöd och omsorg, socialtjänsten, polisen? Finns det någonting sånt som ni har tänkt eller pratat om? Ja, vi har ju tittat på hur andra gör, och vi ser också att vissa använder olika befintliga stödkanaler. Och vi tror ju att det kommer att vara ett bra komplement till ungdomar som kanske ska kanalisera. Vi har ju egentligen medarbetare som utgångspunkten, och personalen är ju de som har relationerna med ungdomarna. Och jag tror att det behöver vi. Liksom det ska vara nära ungdomar och målgruppen, det är viktigt. Men vi kommer ju måste, vi vet ju inte vart vår resa slutar. Det finns nog inget slut på den. Så att jag tror att det är ju alltid ett sammanhang i ett samhälle, så vi behöver liksom hitta möjligheter att samverka och samarbeta kring det vi vill åstadkomma. Kan vi göra någonting för att det ska bli en tryggare plats än andra kanaler som vi har sett att ungdomar hänger på? Vi kommer ändå inte kunna styra dem, men det blir roligt att se om vi kan göra någonting för att borga för någon form av trygghet, så föräldrar eller unga som känner sig utsatta kan känna att ja, men här är lite bättre att hänga än på andra ställen. Mm. Ja, men ni har verkligen varit, som nämnde, mod krävs. Ni har varit supermodiga, och det har varit fantastiskt att följa. Det är ju inte slut, vi är ju liksom mitt uppe i det just nu. Så jag välkomnar dig tillbaka, Fredrik, på Fireside Chat.
Och vi har nämnt flera gånger det här med utmaningarna med regler, krav, lagkrav. Så man kanske ofta tänker på, nej men det går inte. Man tar som ett litet bolag, tänker man att det är omöjligt att passa in på en kommun eller region. Men vi vet att det går. Och vi ska välkomna Johanna från Upphandlingsmyndigheten. För att liksom, så vi får veta den nationella scenen för upphandling. Johanna. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Ja, jag heter Johanna Enberg och jag jobbar på Upphandlingsmyndigheten med stöd till innovationsupphandling, och jag ska berätta lite om det strax. Men jag ska ju också säga då att vi är ju kunskapsnavet för offentliga affärer i Sverige, vi på Upphandlingsmyndigheten. Det upphandlas ju för nästan 800 miljarder kronor, och då behövs stöd och hjälp i de här frågorna, och det är ju någonting som vi hjälper till med, och det är stöd både till offentliga organisationer och till leverantörer. Men om jag tar det här lite snabbt med innovationsupphandling som jag jobbar med, ska jag bara vilja berätta om det, för att innovationsupphandling är ett samlingsbegrepp. Det är inte en specifik metod eller ett förfarande i upphandlingslagstiftningen, utan det är ju ett sätt att främja utveckling i upphandling. Och när det gäller det här med upphandling och inköp, så är det bra att sätta det i ett sammanhang, och då kan vi ta nästa bild. Här är ju vår bild på, det är vår inköpsmodell som vi använder på Upphandlingsmyndigheten, som beskriver en inköpsprocess och som det väldigt ofta, hur ofta går till när man ska köpa någonting i offentlig verksamhet. Och ni ser att det finns tre zoner här, en förbereda, en upphandla och en realisera zon. Och jag tänkte bara beskriva det här lite kort för också kanske sätta in Ignite Public i det här sammanhanget. Och om man börjar uppifrån så handlar det ju väldigt mycket om vilken styrning har man inom en organisation, till exempel inom en kommun. Vad finns det för politiska prioriteringar? Det finns ju till exempel höga klimatkrav nu som ställs från kommunledningar i kommuner. Och sen är det ju så att man ofta då, precis som är beskrivet då från Umeå kommun, att man börjar med ett behov helt enkelt. På vad är det man behöver? Och då har man ju väldigt ofta en intern dialog i organisationen, där man då inte bara involverar då såklart både inköpare och verksamhet, utan även de som ska använda. Till exempel, vi har hört om unga, men det kan ju handla om att man har en dialog också med äldre. Inom ett äldreboende till exempel. Och därefter så är det ju ofta så att man undersöker vad som finns på marknaden. Och här kommer ju just er modell då i Ignite Public in med olika former av matchning. Så kan man absolut jobba. I den här tidiga fasen skulle jag också vilja säga, alltså det här med dialog med marknaden är ju såklart grundläggande inför en upphandling, och det är ju väldigt viktigt att man har det för att ta tillvara leverantörernas förslag på lösningar helt enkelt. Sen går man ju då in i upphandlarzonen, och det handlar ju om att man skickar ut sitt förfrågningsunderlag, man får in anbud och man tilldelar ett kontrakt. Och sen har vi realiserazonen, och det är ju där man har ett avtal och man får en leverans helt enkelt. Så jag tänkte att det var bra att sätta i ett sammanhang. Kan vi ta och byta bild? Och då tänkte jag, oj vad lustiga färger det blev här när ni visar. Men det blir lite roligt med typsnitten också, så spelar ingen roll. Vi har på Upphandlingsmyndigheten fått ett uppdrag om att inrätta en innovationsupphandlingsarena. Det är ett regeringsuppdrag som vi har fått. Och det handlar ju om att fler aktörer än vi ska driva på det här med att upphandla nya lösningar. Så vi ska arbeta tillsammans med många andra för en bred nationell kraftsamling. Och det ska ju vara då både ett gemensamt och ett enskilt engagemang. Och jag ska väl nämna, här har vi haft jättebra samarbete. Vi jobbar ju tillsammans då med Vinnova,
SKR, vi har jobbat mycket med teknikföretagen för att få till stånd den här arenan och också faktiskt med CISP. Ni har varit involverade i detta. Och vad ska vi då göra inom den här arenan? Jo, tanken är ju att vi ska skapa bättre forum för dialog och utbyte, förutsättningar för synergier mellan olika projekt och initiativ, skapa möjligheter att testa nya idéer, metoder och verktyg. Och vad vi gör här är ju väldigt mycket att erbjuda hjälp till självhjälp. Och jag tror att den här arenan nu kommer också att diskuteras lite senare under vårt möte idag. Vi kan byta bild här. Ja, jag skulle vilja tacka så jättemycket för att jag fick vara med och berätta lite kort om det här. Men kontakta oss gärna. Vi har en särskild e-postadress som ni ser, innovationsupphandlingsarenan@ivomyn.se. Ni kan gå in på vår webb och självklart också kontakta vår frågeservice med alla frågor som alla har om upphandling. Så tack så mycket för att jag fick berätta lite om oss och vår verksamhet. Tusen tack Johanna, och lanseringar, och det är liksom nästan så här som man känner att man vill fira på morgonen, för man förstår möjligheten. Jag tycker det är superspännande när vi just pratar om det här med dialog med marknaden, för om det är någonting som vi jobbar med och behöver jobba ännu mer med, så är det ju det med våra bolag, och här är en ofantligt fin möjlighet. Tusen tack Johanna. Med det sagt så vill jag släppa in Kerstin, som jag vet har varit med och suttit med och varit liksom med örat väldigt nära just de här nya bolagen, och som har använt egentligen upphandling som ett strategiskt verktyg. Kerstin, kan inte du berätta, du har till och med suttit med på många av de här startupsens möten tillsammans med kommunen. Berätta kort om vart du kommer ifrån och hur det har gått till. Lite kort om mig då. Jag jobbar som inköp- och upphandlingsstrateg numera i Järfälla kommun, och tidigare var jag upphandlingschef i kommunen och har en lång bakgrund med upphandlingar. Min första upphandling gjorde jag 97, så jag känner mig lite gammal när jag säger det, men så är det. Vi hade en kommundirektör som för cirka 2 år sedan sa att vi skulle gå in i det här Ignite-arbetet. Och en förutsättning för att vi skulle gå in i det, det var att jag som dåvarande upphandlingschef skulle vara delaktig i processen. För oss har det varit väldigt viktigt att upphandlaren eller en upphandlare eller jag är med redan från början. För att lyssna och se vad är det här för någonting. Vad kan det leda till? Ska vi upphandla det eller ska vi fatta ett projektdirektiv och göra en direktupphandling under en uppstartsprocess för att sedan gå över till en konkret upphandling av en tjänst eller en vara eller en leverans? De här 20 minuters möten har varit otroligt intressanta, för när vi har suttit med en idé, en tanke, någonting som vi upptäckte att vi kanske har ett behov av, och trott att vi var på väg åt ett håll, så har vi under de här 20 minuters mötena vänt om lite grann och sett att nej, men vi kanske inte ska jobba så här, vi ska jobba så här. För vi har fått lärt oss väldigt mycket av de här startupsföretagen. Och det är svårt för ett startupsföretag att komma till kommunen och säga hej, vi har en idé, för att hitta rätt person. Här har ju Ignite hjälpt oss att hitta rätt företag att sitta och ha en diskussion med. Sen har vi då fortsatt med uppföljningsmöten, har varit både 1, 2 och 3 gånger innan vi har landat i ett företag som vi ska jobba vidare med. I dagsläget så har vi... Mikaela, du får rätta mig om jag har fel. Jag tror att det är 4 stycken pågående processer där vi då ska starta upp med det här. När vi har gått in i ett avtal med en av företagen i en projektform för att då lära oss att starta upp sakta för att gå vidare. Och vi har 3 som är på gång här som vi tror att vi kommer att slutföra någon gång under oktober månad för att starta upp sen i november. Jag vill bara trycka in där Kerstin, att där har ni också matchningen med de här 4 då som du pratade om. Den ena matchningen gjordes i slutet av augusti
Den ena i början av september. Ja. Och då de här fyra parallella processerna igång. Mm. Funderar på att starta igång de här piloterna. Så att, återigen, ni är snabba, ni är på bollen för att ni är så fast förberedda när ni går in i de här mötena. Och processen är ju lite grann så att det är ju förvaltningsledningen som fattar beslut om vilka projekt som vi ska gå vidare med för att träffa de här startups. Det vill säga att då har man gett möjlighet både resurs- och penningmässigt för att kunna genomföra de här projekten. Sen är vår innovationsavdelning otroligt engagerade också i hela processen. Men det har varit viktigt för oss att upphandlingen är med från början. Vi är med tills vi blir ett avtal. Vi kliver utav, men vi kan komma in i processen sen när vi ska börja diskutera. Ska vi upphandla eller inte upphandla? Men då har upphandlaren förståelse för vad är det här? Det ska inte komma som en överraskning om säga att vi måste upphandla det här och så sitter de som och har inte varit med överhuvudtaget. Men det är det här som är så fantastiskt tycker jag, och just att se det som ett verktyg och där du har varit högst engagerad i alla de här delarna. Och sen tänker jag också att dela med dig av erfarenheter, för nu har du jobbat länge och jag vet att ni delar mer mycket. Där kan vi väl bjuda in Karin också, för du är i den här, för jag vet att du har, Karin, ett nätverk för upphandlare också, just för att lära av varandra. Men innan du kommer in, Karin, och under tiden, Kerstin, vad skulle du säga har varit din största liksom lärdom eller så här, något som kanske överraskade dig lite grann? Var det utmaningar eller något som du inte har tänkt på innan? Det som har överraskat mig mest är att vi vet vad vi vill ha när vi sätter oss i de här 20-minuters-mötena, matchningsmötena. Men när vi går därifrån så har vi konstaterat att nej, men det kanske inte riktigt var det vi skulle ha. Utan det är väl den största överraskningen. Och att man har träffat företag som har presenterat idéer som vi inte hade en susning om. Vi hade inte ens tänkt tanken som skulle kunna bli någonting vi gå vidare med. Nu har det inte kommit så långt, men de har gett idéer i alla fall. Sen har den här processen varit otroligt nyttig för mig för att kunna ta fram riktlinjer och styrdokument för oss i Järfälla kommun. Hur ska vi jobba vidare med det här? Både för förvaltningarna men också för upphandlarna. Att ta fram en rutinbeskrivning. Hur jobbar vi med det här? Tack, Kerstin. Det är superspännande att höra. Det här går liksom rakt i linje. Jag bjuder in Karin också nu i samtalet. Men jag måste säga det till er att det går rakt in i att det faktiskt finns, vi kan dela en länk till följeforskare på universitet som har gjort och tittat just på. Det handlar ju om att förbereda båda parterna här att komma i rätt mindset så man faktiskt kan komma i det läge som Kerstin just berättade om, att här sitter vi och faktiskt hittar nya lösningar i det här mötet och skapar nya möjligheter. Så Karin, välkommen in. Karin från SKR, berätta om hur du jobbar för att koppla ihop nu de här upphandlarna. Hur kan vi dela erfarenheter så att det här når ut bredare? Ja, jag vill börja med att anknyta till det som Johanna sa. Att det är ju faktiskt, man ska inte se det som en speciell förfarandeform, utan att det faktiskt är ett förhållningssätt. Och det finns, det är ett rätt begrepp, och där kommer vi till den viktiga delen, att det är ju att göra en ordentlig behovsanalys och öppna upp för dialog också med marknaden. Vi har ju gått från det här att man har kanske varit för orolig för att göra fel. Man har haft för kort om tid och då har man tittat, vad är vårt behov? Då är det så att det här avtalet går ut på en tremat eller vad det nu är. Nu ska vi ha, vad är behovet? Jo, men det är en tremat, det är vad vi haft på förra avtalet. Stopp där, gå tillbaks, gör en ordentlig behovsanalys. Och då tyckte jag det är så kul också att höra det här med Kerstin, att man får lösningar man inte hade anat. Så har man väl varit med, och där tycker jag Ignite spelar en otroligt viktig roll, att hjälpa till med matchningen. Har man väl varit med, då får man med sig det här förhållningssättet i hela upphandlingsprocessen, så att man varje gång funderar. Och det är ju då upphandling blir det här verktyget vi vill, att vi faktiskt, att det möter de utmaningar vi har.
Och det ser ju jag i de nätverk och det vi jobbar med, att det är precis det vi vill sprida. Det här blir ett led i att öka inköpsmogen, få bättre och mer träffsäkra upphandlingar. Och det kan vara att man kan ta bort krav som hämmar. Att man har en fast idé om att en sänglyft ska vara triangelformad, fast det inte alls behöver vara det. Så att det är mycket ett mindset och en attityd och förhållningssätt. Mm. Ja, men jag förstår det. Och vad ser du framöver? Hur liksom ska vi, för det här är ju något som vi såklart ser ett jättevärde i. Hur ska vi få fler med oss att börja tänka på det här nya sättet då? Vad är dina tankar kring framtiden? Så tror jag ju också som Kerstin säger, att har man väl gjort det en gång så har man öppnat upp det och då sprider det sig till övriga gatan. Det är ju ett. Sen är det ju så att hur mycket tid har vi? Det tar ju lite tid det här. Man måste avsätta tid. Och det är inte kanske möjligt för alla att göra inom alla områden. Då får vi dela erfarenheter. Man kan vara med. Vi har ju jobbat mycket på SKR med beställargrupper. Vi ser ju att det kan vara ett samarbete vi kan fortsätta med. Att få spridning här med innovationsupphandlingsarenan. Så även om man inte själv hinner vara med i alla grupper. Så kan man ta del av resultaten. Om det resulterar i ett nationellt ramavtal. Så får man chans att upphandla det även där. Så att jag tror kombinerat med samverkan. Så kommer vi få en väldigt bra spridning. Och tack Karin. Och då tänker jag, ni som sitter och lyssnar nu. Och så funderar ni på, ja, men vad ska jag ta med mig här nu? Nu har ni massor med kloka personer som har gjort resan. Och jag vet att alla är väldigt generösa med att dela med sig. Så connecta på LinkedIn eller skriva upp namnet för att liksom ta del av det här känns att man inte släpper utan har kvar det och tänker att ja, men just det, jag kanske drar iväg ett mejl till Karin eller Kerstin och frågar hur hon gjorde. Men vi har nämnt arenan som vi har fått som en liten lansering och jag tänkte att jag skulle bjuda in Nina från Vinnova. Jag vet att ni har varit med i det arbetet. Nina, kan inte du komma med dina tankar om just det här, hur kan vi faktiskt nu få fler kommuner, regioner att samarbeta med innovativa startups och skalbara företag? Ja, men absolut. Tack så mycket. Det är alltid så roligt att höra er och alla andra berätta om de här sakerna. Jag har jobbat med dem i nästan 12-13 år nu. Och ändå så lär jag mig nya saker varje gång jag kommer på ett sånt här seminarium. Så inspirerande. Thomas Malén i Umeå, han nämnde ju det här med liksom att det här är en win-win. Och när man hör det så tänker man att det här borde vara enkelt. Det är så uppenbart någonstans när man hör att om behoven möter efterfrågan. Eller förlåt, att efterfrågan möter utbudet såklart. Och verkligen sitter i ett rum och pratar. Att det borde liksom vara enkelt. Men det är inte så enkelt. Vi har sett det. Så länge jag har jobbat med innovationsupphandling så har det varit. Det här är så intressant. Men vart börjar vi? Så den här vikten av att ni har tagit fram metodiken här. Att det finns liksom en idé om vad behöver man förbereda. Som Kerstin berättade om vikten. Liksom att upphandla det mer från början. Att man träffas allihop i rum. Det är väldigt mycket sådana saker. Och även som jag tyckte var roligt att de tog upp den här vikten av att faktiskt skriva processbeskrivningar. Hur ska det här fungera och gå till? Och det har ju ni också på Ignite. Så vi är jätteglada att få med och delfinansiera det. Men sen är det ju också den här frågan som Karin var inne på. Att kunna ge de som jobbar med det här, kanske i synnerhet upphandlarna, lite mer utrymme. Lite mer tid. Och vi har ju lanserat precis en finansiering nu som ska komplettera. Eller ingå kan man säga i arenan. Och det handlar om externa möjligheter, alltså ta in extern rådgivning och kompetens som man kan behöva i en upphandlingssituation just runt innovationsupphandling. För att få den här lilla, vad ska jag säga, extra tiden, kanske få möjligheten att anlita någon för att driva en sån här om man inte har tur att komma in i era program i Ignite. Eller vill anlita er helt enkelt, att kunna driva sådana processer, att kunna göra en liten extra omvärldsanalys på egen hand, att kanske ha ett dialogmöte, att ta in någon som kan IPR väldigt väl kan vara jätteviktigt. Även jättespecialiserad upphandlingskompetens. Så är ni intresserade av det, hör av er till mig eller gå in på Vinnovas hemsida. Det här ligger under vår finansiering. Men generellt sett så tror jag att det här är så viktigt just. Vi kunde inte lägga tiden bättre än på den här typen av initiativ som efterfrågar acceleratorerna. Tack. Tusen tack Nina. Och jag tycker det är jätteviktigt att du nämner det. Många aktörer ska göra det här tillsammans. Och det är det viktigaste. Så titta i den regionala, lokala kontexten. Det handlar inte om att det är en part och det finns några stängda dörrar. Utan där ska vi bjuda in varandra. Hjälpa till, hitta vad som passar bäst. Det är liksom inte one size fits all. Utan vi behöver jobba väldigt behovsstyrt.
Tack Nina. Jag tror Claes har räckt upp handen. Claes, innan vi ska släppa in Mikaela. Ja, men, hade du någon fråga eller kommentar? Egentligen en kommentar bara. Och det är väl något som vi ser framåt här. Liksom, och där vi definitivt har ett intresse. Det är att titta på skalbarheten. Och också kunna då nå ut till fler kommuner och regioner som inte idag är med. Så det är ju ett perspektiv som vi har med oss i det här arbetet. Också de lösningar som dyker upp då i Umeå och Linköping och alla andra. Hur kan de växlas upp? För det finns ju en större marknad. Så det är ju någonting vi funderar på, vill gärna fundera på med er tillsammans. Ja, men tack, bra inspel Claes. Och jag tänker Mikaela, precis på skalning, det är väl det vi också pratar så himla mycket om. Vi nämnde det tidigare, att det ska inte bli den där lilla första bara piloten, utan det ska kunna vara ett strategiskt verktyg, vi ska kunna skala det större och inte stänga några dörrar utan bjuda in, öppna upp. Och det finns så fantastiskt många aktörer och jag kan ju bara utifrån som inkubator och sett det otroliga värdet det har för oss att samarbeta med Umeå kommun, som det har för den enskilda affärsutvecklaren som sitter med sitt bolag och ska stötta i deras resa att faktiskt kunna jobba aktivt med en kund. Det är helt magiskt. Och sen har vi nu tagit fram en pilot som strategiskt verktyg för innovation. Berätta Mikaela. Men jag vill bara passa på att avsluta med, det har varit mycket fokus på olika lanseringar idag och här kommer ytterligare en. Och vi vill ju verkligen underlätta som sagt arbetet mellan stor och liten. Och en del som vi då jobbar med att ta fram är ju verktyg och metoder för det. Och idag då så släpper vi en av de versionerna som riktar sig just till beställande verksamhet. Vi kommer även ta fram en sån här guide för startups under hösten, som en del i de här metoderna och verktygen som vi utvecklar. Och som sagt, den här lanserar vi för er här idag. Och vi har precis också då lagt upp den här pdf:en på vår hemsida där ni gärna får ladda ner. Och där kommer alltid den senaste versionen att finnas. Och den här har vi tagit fram tillsammans då med alla de kommunerna och upphandlarna och startups som vi har jobbat med de senaste åren som ligger till grund för den här guiden och vår liksom metodik och framförallt då piloter som strategiskt verktyg och piloter som arbetssätt. Så gå gärna in och titta med dig i den här och dela den med kollegor. Jag har lagt länken i chatten. Och den är, som ni ser på innehållsförteckningen, den är otroligt liksom matnyttig. Man får bläddra i den och titta och plocka det som man vill liksom veta mer om, men det finns naturligtvis en liksom lite, hur ska man tänka då kring piloter som arbetssätt, lite olika strategier man kan ha när man går in i mass med piloterna, antingen jobbar man i serier eller jobbar man med parallella piloter och olika tekniker. Vi beskriver också Ignite-processen, så det är mycket liksom, som sagt, gå gärna in och titta på det här. Och som sagt, vi kommer även att komplettera den här versionen mera under hösten, även med liksom fokus på ännu mer på uppskalning, så att det kommer en ny version. Men så att ni vet det, det kommer de här guiderna och de ligger på vår hemsida. Och jag har också sagt feedback. Om tittar ni i den här och hittar att nej, men det här förstod jag inte, eller vad, här vill jag veta mer, eller vad ska jag göra här? Ja, men återkom mer än gärna. Vi skapar den här guiden tillsammans. Vi är ju här för att vi vill förenkla arbetet mellan startup och offentliga aktörer. Så den här ska naturligtvis komma till nytta. Och jag tänker mig att det som är så himla härligt, det är ju att det här engagerar. Då blir det, tiden går snabbt när man har roligt. Jag tänker så här att vi har ju faktiskt en möjlighet att stanna kvar en liten stund i det här digitala rummet. Men för att liksom summera ihop det nu för de som behöver gå och har bråttom, så säger jag bara tack till alla er som har varit med och delat era erfarenheter. Jag hör ord som mod, dialog, öppna upp, och vi har sagt win-win.
Jag skulle säga att det är win-win-win-win på något sätt, för det är väldigt många aktörer, och någonting som verkligen det vi pratar om hela tiden, det är ju hållbara lösningar för framtiden. Vi ska möta framtidens behov, och vi kan inte ställa fråga efter de lösningar och insikter vi har idag, utan vi måste titta lite framåt, och där behöver vi varandras kompetens. Vi behöver liksom göra den här omvärldsspaningen. Det skulle jag säga att behovsworkshopparna också, när man sitter tillsammans, verkligen skapar ett värde i. Så oavsett vilken aktör ni är, skulle jag säga som lyssnare, det kan vara att man sitter på en inkubator och jobbar med startups, det kan vara att man sitter på någon annan organisation, innovationsekosystemet, man har ett projekt som kopplar an det här, så är det tillsammans som det handlar om. Så att ta del av det här materialet, vi kan jättegärna skicka, dela med oss länkar om ni har några funderingar, frågor. Jag säger stort tack för idag. Mikaela, är det någonting du känner att nu måste jag skicka en call to action? Annars så skickar jag call to action att ni nu reflekterar lite grann efter det här mötet och tänker, vad kan jag göra i min vardag, för oavsett roll, för att faktiskt skapa mer samarbeten och kunna hjälpa till med att möta framtidens behov och utmaningar. Så